Ett helt ställ hemmagjord pasta som hänger på tork. Visst ser det härligt ut? Det var fjärde gången i mitt liv jag gjorde fettuccini, så jag känner mig som en riktig expert. Och därför har jag spelat in hur jag gjorde. Till degen gillar jag att använda bara ägg och durumvetemjöl. Jag brukar ta ett ägg per person och sen väger jag äggen. Och så multiplicerar jag det med 1,65 för att veta hur mycket vetemjöl jag ska ta. Sen häller jag ut mjölet på bakbordet. Och så gör jag en grop i mitten. Och så häller jag äggen i gropen. Sen börjar jag blanda in mjölet. Det ser ruskigt kladdigt ut i början, men det blir rätt så snabbt bättre. Och sen går jag över till att knåda för hand. Och degen ska knådas en god stund så att den känns riktigt smidig. Kanske 5 minuter. Och sen slår jag in degen och låter den vila kylskåpet. När det är dags att baka ut degen tar jag en klump ungefär så här. Och så plattar jag till den lite. Och vänder runt den lite grann i mjöl. Och sen börjar jag köra igenom den på nollan. Och när jag har kört den på nollan så viker jag den. Och så kör jag den på nollan igen. Och när det behövs så duttar jag in mera mjöl. Och det här med att vika och köra igenom flera gånger. Det gör jag dels för att den ska bli mera knådad. Och dels för att jag vill få fram en bra form som underlättar sen när jag ska göra fettuccini. Det här är en bra form, hyfsat rektangulär. Och då ändrar jag till ettan och så kör jag fram till. Och sen ändrar jag till tvåan. Och nu börjar degen bli lite längre. Och för att kunna hantera den så kör jag flippa och fånga tekniken. Så jag börjar köra och sen flippar jag över den och sen fångar jag när den kommer ut. Börja köra, flippa och fånga. Börja köra, flippa och fånga. Och mera mjöl så fort den börjar kännas allra minsta klibbig. Och när jag nu har degen så tunn som jag vill ha den, då flyttar jag den till fettuccinidelen. Se till så att degen är väl mjölad. Och så ska jag flippa och fånga, men den här gången ska jag fånga den med en pinne så att jag kan hänga upp den på tork sen. Så jag börjar veva och sen är det egentligen ingen flipp, utan jag bara släpper den. Och så tar jag in pinnen här. Här har jag den färdiga pastan som jag kan hänga upp på tork.